du hört talas om 10 000 timmar? Ja, när jag är ute och föreläser så brukar det vara ungefär 80% som har gjort det. Och jag brukar säga till dem att glöm bort det där med 10 000 timmar. Det är en gammal forskning som har vidareutvecklats sedan många år tillbaka. Idag pratar man om många andra saker, inte minst kvaliteten eller också att man har roligt och vad man tränar i det här under de här timmarna man tränar. Men 10 000 timmar, det stämmer inte. Det finns inget samband mellan hur mycket man tränar som är så direkt med hur långt man kan nå. Snarare finns det många nackdelar. Om man tränar för mycket och för tidigt och på fel saker i fel ålder, då är risken större att man slutar med sin idrott helt enkelt.